Den 4 november gjorde Tobias Hysén sin sista match som fotbollsspelare i IFK Göteborg efter 10 säsonger, 380 A-lagsmatcher, 327 från start och 144 mål, 89 i Allsvenskan. Blåvittikonen hyllades med ett i sin sista hemmamatch. Har tidigare berättat att Hysén kommer att bli kvar på Kamratgården i någon form, och efter en tid av diskussioner är klubben och klubbikonen nu överens om vad han ska göra. Vill nyttja engagemanget. Hysén kommer dels att finnas med som resurstränare och dels arbeta på marknadsavdelningen. Avsikten är att han ska köra extra pass och med sin erfarenhet bidra till att utveckla våra spelare. Dels de som redan ingår i A-truppen, men också unga spelare i Elit 1 som är på väg uppåt, säger Blåvitts tillförordnade sportchef Jonas Olsson till Tanken är att anställningen utgår från sporten. Sedan vill vi dessutom nyttja det engagemang och det faktum hur mycket Tobbe brinner för sitt IFK Göteborg genom att även använda honom på marknadssidan i olika sammanhang, säger klubbdirektören Max Markusson. Har varit min önskan, Tobias Hysén tillträder sin tjänst den 1 januari och ser fram emot uppdraget, att klubben väljer att satsa på mig i ett läge där det hade varit enkelt att motivera att det inte finns utrymme för nya tjänster känns väldigt tryggt. Det här har varit min önskan hela tiden, att få arbeta med Hannes, Stiller och Jalle, Hjalmar Jonsson, underifrån och Koya Asbaghi i A-truppen känns också tryggt. Vi känner varandra väl och är redan hyfsat långt fram i vårt tänk, säger Hysén. IFK Göteborg inleder Allsvenskan 2019 med bortamatch mot nykomlingen AFC Eskilstuna. Tobias Hysén 9 mars 1982 i Göteborg, bor Kungsbackahustrun Maria 36, barnen Lukas 10, Lion 7 och Lexton 2, klubbar Upphuts IF, Lundby IF, BK Häcken, Djurgården, Sunderland, IFK Göteborg, Shanghai SIPG, IFK Göteborg 34 tiondelar, svensk mästare med Djurgården 2005 och med IFK Göteborg 2007 och 4 kapptitlar 2 med vardera lag. Allsvensk skyttekung 2009 på 18 mål tillsammans med Wanderson var med i EM-truppen 2012. Visa mer, visa mindre.